Det handlar om politik. Välkommen Ann Ramberg, advokat och generalsekreterare för Advokatsamfundet. Tack. Du är en aktiv röst i den politiska debatten. Hur kommer det sig? Jag säger den rättspolitiska debatten. Ja, men det har ju att göra med att juridik är ju lagar och är ju ett resultat av politiska beslut. Och det är ju det som utgör ramen för hela vårt samhälle, på vårt sätt att umgås och förutsättningarna för näringslivet att fungera och så vidare. Så är ju juridiken så att säga ramverket, och där ska jurister vara engagerade. Det är väldigt skillnad på det och att vara partipolitiskt aktiv. Det är jag inte. Men däremot så ska Advokatsamfundet och dess generalsekreterare vara rättspolitiskt väldigt aktiva, tycker jag. Och du har varit generalsekreterare för Advokatsamfundet i snart 2 decennier. Ja. Hur har juridikens roll i samhället och i politiken förändrats under den här tiden? Ja, alltså man kan säga att det har blivit ett större fokus på konstitutionella frågor. Det var ju tidigare, då ansågs man lite som en nörd om man diskuterade konstitutionella frågor. Så är det inte idag. Och det finns många förklaringar till det. Inte minst internationaliseringen, inträdet i EU, anslutningen till Europakonventionen och så vidare. Det har bidragit till det. Och det har ju också bidragit till att en förändrad rättskultur, kan man säga. Vi har en helt annan rättskällelära, och vi är inte alls lika bundna av förarbeten, och vi är inspirerade av så att säga vår omvärld på ett annat sätt, och högre normer har fått mycket större betydelse än tidigare, och det har påverkat det starkt. En annan tendens är ju att det har varit stort fokus på straffprocess och straffprocessuella frågor, och det är inte minst i kölvattnet av 11 september. Och då ställde så att säga den internationella lagstiftaren, liksom de nationella lagstiftarna, man blev rädd helt enkelt. Rädsla är en dålig rådgivare, så är det många som säger, och jag håller med om det. Därför att man, i vanliga fall så har vi haft en strafflagstiftning som har tagit rätt lång tid att utveckla och förändra. Nu ska allting gå väldigt fort, och när man gör det så är risken stor att man inte upprätthåller så att säga de grundläggande rättsprinciper som vi sedan väldigt lång tid tillbaka har tillämpat. Och det är ju det som sådana principer som kännetecknar en rättsstat, nämligen att den enskilde ska åtnjuta skydd mot statens maktutövning. Ändamålen helgar liksom inte medlen. Och där kan man nog säga att tyvärr är på det viset att den nya lagstiftning och de väldigt höga krav på ökad repressivitet, på hårdare straff, på lägre beviskrav är sådana som tillkommer i alldeles för stor hast, och man är, tycker jag, lite vårdslös med våra liksom legalitetsprinciper och våra grundläggande principer. Och det visar sig också i att lagrådet har ju på senare år givit väldigt stark kritik mot en lång rad lagstiftningsförslag, och där regering och riksdag har nonchalerat det. Det finns flera exempel på. Det är inte någon bra utveckling, och det känner jag oro för faktiskt. Men under påsken nu så skedde en terrorattack i Sri Lanka, vilken Islamiska staten har tagit på sig skulden för, och för 2 år sedan så var det Stockholm som drabbades av terrorism. Hur ser du på den svenska terrorlagstiftningen? Har svenska myndigheter alla verktyg som behövs för att kunna arbeta proaktivt? Och finns det idag straff som motsvarar dessa grymma brottskaraktär i Sverige? Ja, vi har påföljder i vår lagstiftning som är fullt tillräckliga. När det gäller om de brottsbekämpande myndigheterna har alla verktyg, de vill alltid ha mer verktyg, och jag förstår det. Det finns ett behov idag av, för säkerhetspolisen särskilt, som just har till uppgift att förhindra brott och förhindra terrorattacker. Där finns det ett behov, och skälet till det är ju att den tekniska utvecklingen den innebär att polisen idag går miste om väldigt mycket av den information som man tidigare kunde få genom telefonavlyssning. Men för att man ska kunna göra en sån inskränkning, för det är en väldig inskränkning i den personliga integriteten, så måste man
måste man visa enligt vår regeringsform och enligt Europakonventionen att det är nödvändigt i ett demokratiskt samhälle. Och det betyder att det måste då finnas ett behov. Det måste vara effektiv när åtgärden. Och den måste också vara proportionerlig. Och det är möjligt att en del av de här verktygen som man efterfrågar skulle kunna vara effektiva. Men jag ifrågasätter starkt, och det har vi gjort också i våra remissvar när det gäller de här lagstiftningarna, att det är inte proportionerligt. Men finns det något område där lagstiftningen är i behov av att uppdateras idag, tycker du? Ja, det finns ju en rad områden där lagstiftningen, samhället är ju förändligt, och det finns många områden, men jag tycker på det straffprocessuella området, där är det väl det största behovet som jag ser där, det är ju att man inför, att man lagstadgar och begränsar möjligheten att hålla människor häktade i år, som vi har i Sverige. Det är ju vi är ju fullständigt unika i västvärlden genom att vi tillåter att folk sitter häktade i inte bara 1, 2, 3, det finns folk som har suttit 4 år häktade utan att dömas. Det är sånt som är hemma i typ Albanien. Där har de andra sidan rätt stränga regler om det här. Men alltså det är... Vad beror de långa häktningstiderna på i Sverige? En förklaring är ju att det är väldigt mycket, det är stora brottmål. Det är många människor som är tilltalade. Och då blir förundersökningen stor. Det är många åtgärder som ska göras, och då gör åklagarna gällande att man har behov av att hålla personer häktade så att de inte antingen pratar med varandra eller rymmer och försvinner och inte kan lagföras. Men alltså domstolarna har enligt min mening varit alldeles för släpphänta. Man har inte ställt tillräckliga krav på åklagarna att motivera vilka ytterligare åtgärder det är som krävs och hur lång tid det kommer ta. Utan det har varit konsekvensen av den här slappa förhållningssättet, som jag verkligen tycker att det är ju att det pågår en ständigt pågående förundersökning som liksom aldrig tar slut. Du säger att häktena är överfulla i Sverige, och samtidigt har kriminalvården gått ut vid flera tillfällen och sagt att fängelserna är överbelagda. Hur ska man hantera detta? Ja, för det första så börjar politikerna lugna ner sig, och alltså, man har ju hittat på en massa repressiv lagstiftning, och man har höjt straffen och så vidare, och man vill ta bort rabatten till exempel. Allt det här betyder att häktena, som redan idag är överfulla, kommer bli ännu. Det kommer inte finnas plats helt enkelt. Och det är ju inte bara häktena, utan det är också anstalterna. Det här är en väldigt farlig utveckling. Man åstadkommer ingenting mer än stora fängelsepopulationer, vilket är farligt. Det är farligt för de som arbetar där. Och det är också farligt för de som är intagna. Det kommer med stor sannolikhet, eller risken är stor i vart fall, att det kommer uppstå konflikter och en farlig miljö helt enkelt. Du tar återkommande ställning i samhällsdebatten, bland annat för civilkuraget och aktivismens betydelse. Vilket syfte fyller aktivismen? Oj, den fyller ett väldigt viktigt syfte just i en demokrati, skulle jag säga. Det är klart att utrymmet i länder som är demokratiska rättsstater, det blir ju mindre i den meningen att behovet kanske är mindre. Den omständigheten att ett beslut är fattat i demokratisk ordning i riksdagen eller i ett parlament, det innebär ju inte att det är förenligt med de grundläggande rättsstatliga principer som vi har tillämpat, i vart fall sedan FN tillkom och FN-stadgan och förklarar de mänskliga rättigheterna, Europakonventionen och så vidare. Det ställer höga krav. Det är så att säga också innehållet i lagstiftningen. Och om innehållet i lagstiftningen eller rättstillämpningen bryter mot grundläggande värderingar i samhället som omfattas av andra, folkrätten till exempel eller annat, då tycker jag att det är vars och ens skyldighet att visa civilkurage, och om det är nödvändigt också civil olydnad. En stor del av klimatrörelsen bygger på aktivism. Mm. Vad kan skolstrejkande barn och ungdomar göra för klimatfrågan som inte politiker och beslutsfattare klarar? Ja, och det är ju den här frågan som nu diskuteras, Greta Thunberg. Jag tycker ju att hon har ju åstadkommit mer än vad några politiker har lyckats åstadkomma, kan man säga, lite vårdslöst uttryckt, på kort tid. Sen kan man alltid vända vårdning och säga att barn ska gå i skolan. Ja, det ska de göra.
Jag håller med om det. Men det är ju ändå på det viset att vi står inför liksom planetens överlevnad. Och i den situationen så tycker jag att klimataktivister är nödvändiga. De ska ju givetvis utgå från att de ska följa lagen, absolut. Men om det innebär att man bryter mot någon administrativ föreskrift och lyckas åstadkomma och inspirera och få en sån plattform som nu hon har åstadkommit, det är ju unikt. Och då tycker jag att det är tecken på civilkurage och civil olydnad, om du kallar det för det. Nu är jag inte säker på att hon bryter mot någon bestämmelse, för jag tror hon har fått godkännande att göra det här. Men alltså, även om så vore, så tycker jag att det är i sin ordning. Men du sa tidigare att rädsla är en dålig rådgivare. Mm. Kan ett kyligt sinne vara gynnsamt även i klimatfrågan, eller bör man agera akut och med panik som de som strejkar för klimatet anser att man ska? En sak kan man ju konstatera, att det råder ju i princip samstämmighet bland alla ledande forskare över hela världen att vi står inför ett otroligt allvarligt hot om vi inte gör någonting nu. Vad det sen ska göras, det måste människor göra, det kan inte jag bedöma. Utan det finns det människor som är väldigt mycket mer lämpade att bedöma än vad jag är. Politikerna måste, och om det är så att de inspireras eller tar intryck av klimataktivister, ja, då tycker jag att det är bra. Men det är ju inte så att, det är en väldigt stor skillnad på det och på det här när man driver lagstiftning, som jag sa att rädsla när det gäller terrorlagstiftning. Terrorism är i och för sig ett hot, men världen håller inte på att gå under. Där kan man faktiskt också andas och ha ett kyligt sinnelag och göra en analys. När det gäller klimatfrågan så är det inte någon, det är inte så att det är någon obefogad rädsla, utan det är ju en befogad rädsla. Det har ju trots allt alla världens, det finns undantag, det finns det alltid, men all seriös forskning visar ju på att det finns anledning att känna panik om vi inte gör någonting. Tack för att du kom, Ann Ramberg. Tack. Tack ni som tittade.